Försöker få frampassningen, lyckas inte med det. Nu är det istället Assyriska som går till attack. Försöket mot Kornyang, blåst frispark för Assyriska dessförinnan. Ser ut som en ganska snäll fördel i sådana fall. Domare Krantz vill ha ett snack med Jagne. Jag vet inte vad som hände i den situationen eftersom vi följde bollen, men Jagne kommer att åka ut. Okay, det är rött kort på Omar Jagne. Det är en situation utanför spelet. Och en eftersläng från Jagne som vi missar. Så någon av våra kameror har lyckats fånga upp det där. Men det här är ju ett, någonting som kommer att drabba Dalkurd. Det ser Jagne i bild. Ja, viftar till med handen upp i ansiktet på Strand är det väl. Absolut, men vi såg också att Strand gör någonting innan. Jag tycker det här var riktigt hårt faktiskt. Ett gult kort kan man ge för att det är onödigt av honom. Och självfallet någonting han själv ska ta i beaktning. Man får inte ta den risken självfallet med handen uppe. Men jag bedömde det inte som ett slag, i alla fall inte på den reprisbilden. Och mer som att han slog sig loss för att han blev ihållen. Och då är i sådana fall den utvisningen väldigt hård. Ställ mot Päivi, sen skarvar den vidare. Pettersson tvekar lite och den lyfts till Wilmar! Assyriska tar ledningen med 1-0. Daniel Sliper. Och de gör det på ett ganska klassiskt sätt. Lite rakare spel. Fint uppfattat av Holster på utbudslöpningen här av Päivi. Bra skarvat. Sen kommer Frank Pettersson fel. Det kan vi inte bortse ifrån. Det är en målvaktstavla. Men ändå mycket vaket gjort och modigt gjort också av Sliper. Först de skinner vinner den och sen då nickar in bollen och tog mål. Jens gör vad då? Tar sig in och det är straff. Det är straffspark för Assyriska. Ja, det är riktigt klubbet gjort av Montiel. Ser ut vad de snackar om, tycker jag. Nej, en touch som gör att Gensch slår ihop fötterna. Och det är inte världens hårdaste touch möjligtvis, men den är, tycker jag, är tillräckligt hård för att inte beskylla Gensch för att filma. Ganska onödigt från Montiels sida och Gensch ska få chansen att sätta dit 2-0 från straffpunkten mot Pettersson. Gensch. Och så räddar Pettersson returen, räddar han också, men inte den tredje. Kenny Päivi, 2-0 Assyriska. Att göra två räddningar och inte ändå. Första straff och sen tar klarar turen och så på en tredje chans. Kan man ställa frågan vad ens medspelare gör. Svag straff av Gentjere. Bra räddning av Pettersson. Så typiskt på något sätt att det är en spelare som Kenny Päivi som gör det här målet. Han har inte hört jättebra spel inom. Behöver sitta lite ringrost ut. Ändå är det han som är då den lyckliga till slut för att man har attityden att ta sig in. Så berömmar till Söderström som är första returen och återigen Frank Pettersson gör ju två riktigt bra räddningar. Förstår man är frustrerad sen. Då krävs det att Diego Montiel sätter dit den här frisparken. Han får den över muren och i mål! Det är en riktigt vacker frispark från Diego Montiel. Och det är reducerat 2-1. Ja, det är faktiskt som du säger, en mycket, mycket bra frispark. Ska vi inte se dem när vi ser reprisen? Ja, den är faktiskt otorbar. Malmqvist sträcker ut men når inte hela vägen. Nej, exakt. Det är nästan som att man har ställt upp muren för en vänsterskydd. Mot Fagerberg som nickar undan och då är det slut.
Syriska vinner premiären mot Dalkurd. Gör det med 2-1 trots dramatik i slutet. Och det är 3 mycket sköna poäng för Assyriska.